Välkommen till Församlingsfakultetens YouTube-kanal och det här avsnittet som publiceras på en söndag, andra söndagen i advent i vår serie Advents special. Det är idag den 6 december. Har du Jakob, har du fått någon julklapp idag? Nej. Du har du inte? Nej, borde, men om, borde jag det? Ja, om du hade levt på 1300-talet så har du fått en julklapp idag eller kanske igår kväll. Då anar jag att du är på spåret. Det är Sankt Nikolas dagen idag, den 6 december. Sankt Nikolas som har gett namn till tomten, Santa Claus, åtminstone i engelskspråkiga länder. Ah. Och några till. Vi förknippar ju Sankt Nikolas med jultomten och julklappar vid julafton. Ja, varför har det blivit så? Varför har det blivit så? Du menar att det fanns en annan tradition på medeltiden? Det gjorde det. Och återigen så har det med det vi firar de här åren med 500-årsjubileet av reformationen att göra. Men om vi ska ta det från början, vem var Niklas, eller Nikolas egentligen? Precis, helgonet Niklas, biskopen av Myra. Ja, på 300-talet. Han ansågs, eller var förmodligen en särskilt människovänlig kyrkoman och själ. Och kom därför att förknippas med gåvogivande av olika slag. Och så småningom på hans helgondag, eller förmodligen var det så på aftonen till hans helgondag, det vill säga 5 december. Så har vi belägg från 1100-talet att nunnor delade ut små gåvor i barnens skor. Och det är väl bakgrunden till våra julklappar. En sån här liten gåva, det hade kunnat få plats i min sko tror jag. Ja, det var kanske inte vår tids jättestora julklappar utan det var enklare gåvor, lite nötter kanske eller någon julgodis eller något sånt. Så det här var en tradition på Sankt Niklas afton. Vid tiden för reformationen. Vid tiden för reformationen. Men någonting händer. Men sen händer någonting. Och då kommer de olika reformatorernas inställning till traditionen och helgonen i dagen. För i Schweiz så förbjöd Zwingli allt firande av helgon och alla helgondagar och högtiderna. Så att i Zürich så blev det inget julfirande alls. Men Lutheran hade ju en helt annan inställning till det här med traditionen och även till julen. Mm-hmm. Så där i Wittenberg så blev det på lite annat sätt. Och som vanligt är det så att Luther gärna behåller det som är gott. Men, och han kan ta gamla traditioner men fylla dem med nytt innehåll. Och därav anar jag då förflyttningen till Kristi födelses fest. Ja, istället för att göra Sankt Nikolas som julklappsutdelaren eller gåvogivaren så gör Martin Luther Kristus till den som är alla goda gåvosgivare. Och där bakom så ligger ju hela den teologiska tanken att det finns ingenting här i världen som kan göra vårt hjärta liksom glatt och förnöjt. Inte pengar eller rikedom eller olika former av njutningar och sinnlighet. Det finns bara en sak och det är Kristus själv som den stora julgåvan som kan ge vårt hjärta frid. Men då blir det också Kristus den som ger gåvor. Och för att kanske framförallt inskärpa det här hos barnen, lära dem det, så utdelas då julklapparna så småningom i Wittenberg, i Luthers familj, på aftonen till juldagen. Och det finns lite belägg för det här till exempel i bordsamtalen så frågar Luther den lilla Magdalena, tror hon bara 2,5 år gammal, vad Kristus i år ska ge henne som gåva. Och det gör han någon gång i december. Så anledningen till att vi delar ut julklappar, dels att vi gör det här uppe i norr och i tyskspråkiga länder på julafton, inte på juldagen, hänger samman med de här traditionerna. Att det blir på julen, ja, det hänger samman med den här förflyttningen. Istället för att det är helgonen som då ger gåvor eller kanske är i centrum i kyrkolivet så blir Kristus i centrum på ett mycket tydligare sätt på det här. Det är Jesus barnet som ger julklapparna. Så detta med julklappar, det är egentligen, alltså knutet då till julafton, det är Martin Luthers förtjänst.
Ja, det får man nog säga. Åtminstone är det så att många gånger så är det inte det att Martin Luther är en ny, total nydanare eller uppfinner någonting, utan ofta tar han ju äldre traditioner och förändrar dem något. Det fanns till exempel bibelöversättningar till tyska långt före Luther, men Luther lyckas med den tidens språk på ett genialiskt sätt översätta bibeln så att det blir med en så stark påverkan. Och presenterna fanns där innan, men de flyttas till julafton, och istället för att det är Sankt Nikolas som är den som delar ut dem, så blir det egentligen Jesus barnet. Så att det här med tomte på julafton, det, eller åtminstone då i de engelskspråkiga länderna, Santa Claus, det är så att säga att man har flyttat Nikolas från hans helgondag till Jesu födelsedag istället. Så där är det någon slags kompromiss. Och i rutska länder tänker kanske inte heller ofta alltså Jesus barnet som den som delar ut gåvor. Det är väl kanske någon tomte eller något liknande här uppe också. Mm. Getabock har det väl varit. Ja, men det är väl också en fin tanke där att helgonen, vilka de nu är, ändå står som tjänare till Kristus och inte ja. Står på helt egna ben. Och sen kan man säga att julen blir en påtaglig familjefest, och det är nog också delvis Martin Luthers förtjänst. Han gör det till en glädjefest för barnen, inte bara med julklapparna utan också med julspel och så. Det är ju i samband med julen 1535 som han skriver sin allra mest kända julsalm Från himlens höjd. Mm. Vilket för övrigt är också ett exempel på hur han tar något som redan finns. Det är en världslig visa. Som handlar om, från främmande land kom jag hit. Det gör han om till att från himlens höjd kom Kristus hit. Och så kommer liksom hela innehållet i den här sången. Hela julevangeliet i form av en sång. Som har, och rubriken som jag tror Luther sätter på den eller i tidiga tryckningar är just en barnsång om julen. Vi sjunger ju i en nutida julsång så här... En jul utan Jesus blir som en julklapp med ingenting i. Där ska man kunna vända på det. Men med Jesus och hans födelse, då ska vi inte snåla på gåvorna och julklapparna. Det är nåd utöver nåd. Det flödar över. Låt oss glädjas också med dessa julklappar när vi nu har den stora julklappen. Ja, det blir en bra sammanfattning. Ja, fint. Detta, nu är vi fortfarande i adventstiden, kanske finns det fortfarande en och annan julklapp kvar att köpa. När du nu inte behöver tänka att det var idag som julklapparna skulle ha delats ut, så har du några veckor på dig kvar att köpa en och annan julgåva i form av en bok. Jag vill gärna lyfta fram våra julklappstips här från församlingsfakulteten. Under året har Fredrik Brochet skrivit den lilla småskriften Finna Gud, finna sig själv. En jättefin gåva att ge bort. Och vill man ha lite mer julkänsla i boken, så kan man ge bort Timolatos lilla betraktelse Julevangelierna, som på ett fint sätt lyfter fram olika bibelställen i både gamla och nya testamentet som handlar om julevangeliet. Vill man ha lite tyngre grejer, då ska man köpa den mångfacetterade reformationen, vår senaste i församlingsfakultetens storskriftserie får vi väl kalla det. Daniel, vill du säga något om den här? Det här är väl också ett exempel på hur mångfacetterad Martin Luther och hela reformationen var. Mm, absolut. Det är i hög grad ett resultat av vårt arbete under 500 års jubileet, teserna 1517. Som handlar om väldigt många olika saker. Allt ifrån bibelöversättningar till psalmer och teserna 1517 och mycket annat i Luthers teologi. Tyvärr är det ingen artikel om hur Luther transformerade julen eller om Luther och hans namn. Det är sånt som vi har talat om nu på sistone. Men däremot om Luther, reformationen och musiken, ja. Som du har skrivit i den här boken. Missa inte det, en fin julklapp. Med det sätter vi punkt för det här avsnittet. Mer i vår YouTube-kanal under adventstiden under veckan som kommer.